Hej. Tjenare. Vem har vi framför oss? Kalle Johansson har vi här. Okej, varsågod. Tack så mycket. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow, but it goes so fast. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know your lover when you let her go. And you let her go. Jag skulle säga tack med en gång. Sen vet jag inte om ni kommer mörda mig, men du är så långt ifrån färdig. Kan du få lite mer guts i dig? Ja, absolut. Inte stå mesa. Yes. Okej. Okay. Och lite ögonkontakt. Vad säger du? Och lite ögonkontakt kanske. Ska du få? Lite ögonkontakt kanske. Ja, men det är för mycket. Feel my way through the darkness. Guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where it starts. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. Kalle, Kalle, det här är jättesnällt. Det är inte närheten av originalet, alltså det gutsen och bluesen som finns i originalversionen på den här låten. Mm. Det fast blir jättegulligt. Ja, faktiskt. Du är för ung, du har en talang. Laila spottade direkt, men ja, du är jättebegåvad musikaliskt. Det är väl inget fel att gå på en bra musikskola så där, och fortsätta att kämpa ett år eller två. Det lär man sig jättemycket på att gå på sådana skolor. Mm. Så det är bara att fortsätta. Och du är på en bra plats. Och komma tillbaka efter några år. Ja, absolut. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack.